EP. Burning Love EP akselererer raskt fram til Times Square 1450 meter på 13,2. Vad är upp mot den sista svingen nå. Sex Times Square ifrån fyra Burning Love EP på utsidan tre där tre. MS Star Trotter Geir har gjort nummer 8 Muito Brigada fjärde fem BJs Brogård fram I dröje spår 10 Miami. I utgången av svingen Six Times Square fyra Burning Love EP på utsidan längre bak flyr nummer 10 Miami. Men det är nummer 6 Times Square som har en längd till Burning Love EP. Pål Buer Times Square längden föran 4 Burning Love EP. Det blir en ny seger. Det blir Times Square tar sin 19:e seger. Times Square vinner Gunnar Oppsal.